God jul allihopa! I den här videon byter jag och min flickvän kreditkort på julafton. Det här blir en jul vi båda sent kommer glömma och ni får inte glömma att prenumerera och lämna en tumme upp. För nu kör vi! Nej, jag får nog klippa bort. Okej, sådär! Videon är igång! Och det blir dags att spendera lite pengar, para, dinero, med Felicias kreditkort. Man kan nästan säga att det känns lite julvligt. Nej, jag får nog klippa bort det där. Men i alla fall det första jag tänkte göra är att göra mig lite julfin, fixa till den här klubben lite nu inför jul. Och jag tänkte göra en lite vågad frisyr. Jag tänkte köra på en mullet, en liten julmullet. Så jag tänker vi sätter igång direkt mot frisörien och fixar till en liten julfrisyr. Nu kör vi! Nu är jag på Nacka Forum helt ensam. Det här är en väldigt utmanande dag för mig, för att jag tycker det är väldigt obekvämt att använda Ogges kort. Så jag tänker att vi börjar nu på H&M. Så jag tänkte göra en mullet liksom. Lite vågad men ändå nice här inför jul. Om du hade liksom din partners kreditkort, ja, hade du spenderat mycket eller hade du varit lite schysst? Det hade jag spenderat. Nu snackar vi mullet. Nu snackar vi mullet. Bra jobbat det här. Alltså det var ju guld. Är det någonting du behöver med oss hem idag? Nej, förutom en nice ny frisyr så är det nog bra. Blir det 700 där idag då? Yes. Boom. Kör hår. God jul. God jul. Och sådär. De har en ny fresh cut. Nu har jag gömt mig i provit, för jag är lite rädd när jag går runt själv. Så jag tänker att om jag bara går in i mindset att idag ska jag spendera, det är mitt enda jobb, så kanske en ny outfit är en kickstart. Så får ni se mig i min nya outfit. Okej, okay, sådär, jag tänker för att orka spendera så mycket som möjligt med Fredrika? Det är någon annan. Felicias kreditkort. Så ska jag gå och njuta av en riktigt nice frulle nu. Och jag tänker, man måste supporta varandra. Man måste supporta sina vänner och kollegor och allt. Och Camilla Hamid har startat upp ett café som heter Sweets by Camilla. Så jag tänker att jag ska gå och testa nu. Och bara trycka i mig en jäkla massa god saker. Åh, det gött. Det handlar om. God jul! Ja, sånt är livet. Jag vet inte varför jag står här vid en sandhög, men idag gör jag lite som jag vill. Jag har Felicias kort. Inte Fredrikas, jag vet inte vem det är. Ja, nu ligger jag pyrt till. Shoutout till dig Fredrika också, där ute någonstans i världen. Hej, hej! Jag tänkte köpa lite sån här fika bara. Ja. En saffransglad kaka. Ja. Pepparkaks s'more. Ja. Ska prova en mjuk pepparkaka. Ja. Nu blir det lyxfrulle. Jag måste börja ha Felicias kreditkort oftare. Fredrikas också kanske någon dag. Jag ska gå till ett butik, jag vet, alltid levererat. Jag kan inte låta bli när jag har Oscarskort, då måste jag köpa till honom också. Jag tyckte han hade varit fin i den här. Alltså bra plan! Precis vi gjorde en sån här video. Då drog Felicia in sina tvillingsyrror, Mo och Maja, som är riktiga big spenders, och satte sprätt på mitt kreditkort. Jag tänker att det blir dags för lite payback. Jag tänker att jag ska göra av mig till min svärfamilj, Felicias tvillingsyrror, Mo och Maja, och kolla om de vill spendera lite av Felicias pengar. Nu är det payback, Felicia. Det här kommer bli en dag du sent kommer glömma. God jul! Jag måste ha kameran också. Nästa stopp. Den är min. Maja Björk och Moa Björk. Vill ni med och shoppa och spendera? Vill ni med på lite äventyr och spendera Felicias pengar? Ja. Vart är ni? Ja, där är Moa. Oj, hon var långt bort. Det var nästan lite läskigt. Jag kommer och så åker vi och shoppa lite. Har det gött. Välkomna! Moa och Maja Björk! Felicias tvillingsyrror. Är ni redo? Ja. Är ni redo? Har ni sett min nya frisyr? Saknar mitt med dem. Nu kör vi! En kvar i alla fall. Hej. Hej. Vart tog du mig? Lite obekväm. Okej, okay, sådär. Nu är vi på köpcentrumet här. Vad är er plan? Vad vill ni göra? Alltså, hur går tankarna? Jag vill göra naglar. Naglar? Ja, det är nice. Har du någon idé? Jag vill också göra det. Ska vi köra lite naglar då? Jag kanske också ska göra mina naglar. Det borde du. Alltså tänk, ni har valfri, alltså ni har så mycket möjligheter. Ni har Felicias kort, ni kan göra vad ni vill. Så länge tills det blir decline. Vad är det för något? Torrschampo för flottigt hår. Om man har
torr humor. Jag vet inte, vill ni vara schyssta mot er syrra eller vill ni vara gå all in liksom? Ja, både och kanske. Ursäkta, är det du som går den? Ja, det stämmer. Är det bra med dig? Ja, kan jag ta en bild med dig? Ja, självklart. Frågan är om jag får ta en bild med dig. Såklart. Ja, vi fixar. Har ni någon tips som kan hjälpa de här shoppa lite? Naglack kanske. Fan, vad pinsamt. Ja, riktigt pinsamt. Fast jag älskar faktiskt de här videosarna. Älskar du de här videosarna? När du får shoppa eller? Ja. Är det nice? Ja, titta nu då. Ja. Okej, jag funkar. Oj, aj. Tror ni Felicia kommer lack att vi gör det här eller? Hoppas det. Kanske. Jingle bells. Ja, till denna Felicias bok. Oj, nej. Jag tror att det skulle bli 3. Ja, du köpte ju för 600, jag köpte kanske 30. Tror ni Felicia kommer bli lack på er nu eller? Ja. Hon ser det här. Sorry Felicia, jag ser det liksom payback. Nu är jag så jäkla nöjd. Jag känner nog nu behöver jag en liten nockopaus. Tack för nockon, älskling. Hej, vi tänkte kolla, går det att boka tid nu för 2? Finns det för en? Ja, finns det för en? Ja. Nu måste ni göra upp, vem vill köra? Ja. Fy fan. Tog hon din tid? Ja. Vi kan inte sitta och slösa massa tid nu, det är stressigt. Det är inte mycket tid vi har att spendera Felices pengar på. Så jag tänker, vill du shoppa några kläder något under tiden Moa tog din tid? Ja, får man säga hej? Ja, du kan säga vad du vill här. Vad ska jag säga då? Okej. Hej Lumpa, in och prenumerera på kanalen för Gordon han är kung. Oh! Vi måste ha en bild nice, här. Ja. Det är till ett coolt montage. Ja, var det bra? Ja, det var asbra. Vi måste komma på något mer coolt. Ja, det är att du liksom tar upp och tittar på den. Det är ett lite coolt montage. Och så blir det slow motion. Tänk slow motion. Ja, ful vinkel som fan. Vilken färg vill du ha då? Blå. Blå? Blå är min favoritfärg. Är du nöjd? Ja. 404. Visst känns det ändå på något sätt? Det är lite nice att ha någon annan skrivitkort. Det är jävligt nice. Wow, är du klar? Det har varit asnice. Ursäkta, kan du betygsätta de här naglarna en gång? På en skala 1-10? 10. Nej, det är så alltså. Mm. Är du nöjd? Mm. Det har varit asnice. Ah. Jag tror inte hon är lika nöjd. Hon där nere. Jag gjorde de jag skulle göra också. Vill du göra sådana också? Ja. Nej, oj. Jag tänkte putta ner dig. Är du lycklig när du ska göra naglarna? Ja, faktiskt. Är det bästa dagen någonsin? Ja. Är du glad att jag har plissat ditt kort? Ja. Är det din tur där? Nej. Är det Gordon? Jag heter verkligen Gordon. Ja, i mellannamn. Jaha, det var ett snyggt mellannamn. Ja, tack. Vad gör du som är så märkvärdigt då? Ja, det undrar jag också. Går det inget bra? Jo då. Puss. God jul. God jul. Vill du göra naglar eller? Tycker du behövs? Ja, dina var ju fina. Hej då, hoppas det går bra. Hej, detsamma. Ja, nu har jag shoppat lite men jag känner att nu är jag klar med shopping. Jag har bara 24 timmar på mig och när jag köpte det jag ville ha så ja, fortsätter jag försöka spendera pengar. Ses vid nästa stopp. Ska vi gå och käka lite? Du bestämmer syran. Yes, vad vill du äta? Jag låter dig välja. Vet du vad det blir då? Då blir det... Vi klipper lite. Och så får vi se vart vi hamnar. Ja. Boom. Där är mig, eller där är jag. Aha, ja, gör det bra. Hur känner du nu? Bra. Känns bra? Ja, väldigt lika Moas. Fast jag sa att jag skulle ha den först. Även fast hon säger annat. Samma dag, ny galleria. Nu är vi Moas och ska... Ja, shoppa på de butikerna som inte finns i Nacka Forum, tänkte jag. Jag tänker så här nu. Jag måste ligga på plus hos hela Felicias familj och släkt liksom. Ligga på plus och se nu. Mm. Då... gäller att jag också ligger på plus och ser en mormor, Marianne. Så jag tänker att jag ska köpa något instrument nu. Ja. Och sen ska jag åka hem och sjunga en låt. Tror du blir glad? Gillar hon musik och sång och sånt? Är det mormor? Ja, det tror jag. We wish you a merry Christmas. En sån kör vi på. Jag rör mig vidare till Mall of Scandinavia. För jag tänker att här finns det lite butiker. Till exempel den jag precis ska gå in på nu. Sara.
Okej. Okay. Sådär, just nu är jag lite på shoppingjakt till mig själv. Men jag börjar inse att jag kanske borde göra någonting till Felicia också för hennes egna pengar. Men först, shopping! Man brukar säga att tid är pengar. Jag kan säga att det är stressigt att flänga runt en hel dag och försöka spendera pengar på saker och som inte är ens egna framförallt. Så jag tänker att jag behöver relaxa, jag behöver komma ner i varv, jag behöver ha en massage. Det är fan tuffare än man tror då. Ha frugans kreditkort. Tjena, tjena! Ja. Oskar! Det är dags för lite massage nu. Är det så? Du får se till om jag ska ge dig lite massage här bakom. Det är du, för dig själv. Ja, jag behåller det för dig själv. Jag har en fruga här. Ja, det är så. Ja, jag med. Förhoppningsvis kanske när jag kommer hem också. Jag har hennes kreditkort idag. Okay. Vi har varandras liksom, så då jag betalar allting med hennes kort idag. Det hade varit kul om du la på taxameter 10 000 för en taxi nu idag. Hade du gått hem för dagen då? Lätt. Hade du det? Ja, men jag tror att min flickvän hade gått hem från mig också. Ursäkta, har du varit på filippinsk massage här någonstans? Förlåt, vad sa du? Filippinsk massage, har du varit på det här någonstans? Nej. Inte? Nej, jag ska in på det nu. Lite. Jag tänkte att jag ska fortsätta på en butik till och köpa någonting som också kommer vara till mig, men någonting som kanske Oskar också kommer uppskatta. Så nu går vi till Intimissimi och hoppar lite underkläder. Nu har du bokat en massage. Det är han YouTuber. Ja, det... It's nice. Thank you so much. I needed this. Nu har jag bra. Undrar vad Felicia är med. Jag är väldigt trött i benen. Jag är trött på att gå runt. Jag är trött på att shoppa. Och nu ska jag faktiskt ta en paus och gå på bio. Och sen är det bara på till. Hur många biljetter ska det vara? En. Jag går solo idag. I love it. I need to come more often. Now I'm ready to continue my day. Bye bye. Bye bye, sir. I need to come back next Christmas as well. Next year? Yes. No, I need to come back sooner. Thank you. That was wonderful. Have a great day. Alltså det där är helt sjukt på riktigt. Är det någon som känner sig lite stressad eller ont i kroppen eller någonting? Åh, hit på riktigt. Nu är jag redo att fortsätta göra någonting med Felicias kreditkort. Det var ingenting för mig. Jag tror jag satt in kanske 10 minuter eller någonting. Men så såg jag att alla satt där med sin partner eller sin kompis eller familj. Och så satt jag där själv. Jag hade inte köpt snacks, jag hade köpt en vatten. Så det var så här, ja. Jag drog, skulle säga, Napoleon till nätet. Men det blev inget. Jag får lära mig historien någon annan gång. Tulu, jag har igen. Jag har i alla fall plockat på mig lite saker till Felicia här. Det känns ändå bra att ge tillbaka där det kommer ifrån. Felicias kreditkort. Eller som jag brukar kalla det, guldgruvan. Yes, ja, jag ska betala det här nu. Och så blir det en surprise till Felicia. Katrin. Det här känns ändå lite bra. Nu har jag gjort en god gärning i alla fall. Jag kanske borde göra några fler nu. Får jag ställa en snabb fråga bara? För jag har min flickvänns kreditkort och tänkte överraska henne med hennes egna pengar. Oh. Med någon smink, men det här är som en djungel för mig. Nej, men liksom. Alltså tyvärr, det är så du, för mig. Är det så? Ja. Ja är de här nice eller? Det tror jag är superbra. Men... Är det det? Okej, okay, sådär. Jag tänkte passa på att undra mig lite själv, lite shopping. Och det här, Beyond Retro. Alltså de har riktigt nice här second hand kläder. Så jag tänker, jag ska in nu och bara hitta någon schysst outfit. Nu kör vi. Nu ska jag skicka ett sms till Felicia att hon ska möta upp mig på den här adressen. För jag kommer bjuda henne, eller det är egentligen hon som bjuder sig själv på en riktigt romantisk, dyr middag. Jag kommer gömma frippen, för det här ska bli en surprise imorgon. Så jag hör av mig till henne nu, skickar adressen vart hon ska. Ska jag bjuda henne på en romantisk middag som hon sen kommer glömma. Och som hennes plånbok sen kommer glömma också, för den delen. Jag borde egentligen känna att jag har lite skuldkänsla. Men det har jag inte. Inga alls faktiskt. Jag njuter.
nu kör vi. Jag har fått en adress från Oskar som vill att jag ska möta honom någonstans. Jag vet inte om det är taktiskt för att de vill att jag ska ha ett uppehåll i att spendera hans pengar. Men jag tänker inte ta en paus i alla fall. Så nu eftersom jag har hans kort så tänker jag boka en Bolt. Och då tar jag den dyraste. För att, ja, varför inte egentligen? En Lexus? Jävlar, det är ju lyxmärke ju. Jag undrar varför jag är lite nervös. Men det är inte varje dag man får åka en Lexus. Framme, nu ska jag möta upp Gordon, Gorre, Oscar, Carl, Robert. Här kommer hon, here she comes, my beautiful girlfriend. Vilken mössa du har. Tack så fan, du får inte kolla under den här mössan. För det här är lite surprise till imorgon. Har du någonsin tänkt på vilken så här romantisk pojkvän du har som bjuder med dig så här ut bara på en lyxmiddag idag? Det här är en släng. Det kommer att klida stört skönt. I min mage och i din plånbok. Ja, men jag känner bara dåligt samvete över det jag gjort med ditt kort. Så... Undrar du inte lite varför jag mönstrar på mig? Nej, jag har väl en aning. Gratis är gott. Det kommer bli payback. Efter det här restaurangbesöket kommer det bli en hög paycheck för dig. Alltså, betalning. Paycheck är lön, tror jag. How to lose a girlfriend in 10 seconds. Det var en liten tutorial på den här YouTube-kanalen. Jag måste lära mig att tugga med stäng munnen på fin restaurang också. Jag låter maten sista mun och jag låter Felicias plånbok öppna upp. Vad heter du i mellannamnet? Maria eller? Hej! Vi kan betala, det var supergott. Du kan vara lugn älskling, jag betalar. Ka-ching! Det gick igenom! Tänk att du har en sån romantisk pojke som bjuder med dig på så här lyxmiddag. Okej, okay, sådär. Jag samlar på mig massa fika nu för att överraska Felicias mormor. Med en liten sång och lite fika. För som sagt, det gäller att ligga på plus hos svärfamiljen. Så jag hoppas det här uppskattas. Jag har ingen aning, det får vi se. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. God jul! Här har du lite fika. Det är lite bullar och grejer då. Tack. Vad tyckte du om min skönsång då? Ja, men jag tyckte det var bra. Tyckte du att det var bra? Ja, jag var på väg på toa nu så jag måste... Gå in på toa och lycka till. Ja, nej, jag ska inte störa. Jag ville bara... Nej, men jag tänkte jag ska inte komma och störa dig så här på kvällen. Ja, men vadå? Stör väl någon? Men kom in, jag öppnar. Så jag tänkte, jag öppnar och skulle det vara något att sparka? Jag tror jag stod långt iväg från dörren i alla fall. Sen jag fick en spark i... Men vill du ha lite fika kanske? Nej, men det är till dig. Du ska fika nu. Och det här är mina... Men vet du vad? Jag sa, alltså för... Kvart sedan, 20 minuter reklam på tv. Ja. Och det här är mina absolut bästa godis. På riktigt? Ja, på det riktigt. Det där är jag. Lite på. Nu börjar jag bli lite trött på att vara ensam. De som känner mig vet hur mycket jag hatar att vara ensam. Så jag bokade spa för två. Och ska ringa min kära vän Nathalie och fråga om hon känner sig sugen på att följa med. Tja! Vad gör du? Nice. Du har inte lust att följa med mig på spa ikväll? Jo, 11. För jag har Oskars kreditkort så jag bokar två spa-pass på Downtown Camper. Men gud, vad roligt. Vilken tid? Klockan 8, om du kan. Ja, alltså... Grymt! Okej, jag känner att nu kanske börjar räcka med spenderande för den här julen. Jag bokade rum på Scandic här. Jag känner, alltså det känns som att Felicia, hon bränner på med mitt kort. Det känns som att man vill i alla fall gå plus minus noll på den här videon. Här har vi rummet. Men jag börjar förkänna att nu får det nog vara nog efter det här. Nu ska vi bara se hur rummet ser ut. Vänta, va? Oj, det fortsätter ju. Vänta, va? Oj, och det fortsätter in här. Det här är ju inte ett hotellrum, det här är en jävla mansion. Oj. Alltså nu lever jag life. Alltså jag är helt slut, vilken dag. Det tar på krafterna att spendera någon annans pengar. Vill du säga hej? Hej, jag heter Nathalie. Nu är det dags att byta outfit, så hoppa på 1, 2, 3. Oj, det är tv i sovrummet. Vänta, va? Okej, jag tänker. Jag ska skicka lite bilder nu till Felicia och visa vad jag är och vad jag gör. Nu har man det skönt. Undrar vad Felicia gör nu?
Inte sitter från ett badkar i alla fall. Och bara njuter av ett mysigt bad. Det gör inte jag heller. Jag hade precis börjat in min hemorrojd faktiskt. Jag orkar inte göra om det så jag hade byxor på mig. Hej, nu är Felicia på toa. Ja, vi är på Downton Camper. Så ser det ut här. Jag är Nathalie, jag är Felicias kollega från början. Och vän. Vad ska jag säga nu? Wow! Jag bara lever live här i min mansion. De brukar säga att det är ensam på toppen. Jag kan säga att jag är på toppen nu. Och det är, du var ganska ensam. Men, jag har kul. Och det är huvudsaken som räknas. Kom ihåg det, glöm inte det. God jul, shout out till tomten. Yeah. Wow! Är du taggad? Jag är skit. Jävlar vad mysigt du var. Kolla poolen där ute. Är det skönt med spa? Jag håller på att frysa ihjäl. Du vet att det är typ minus 8 ute. Jag skickade en bild till Felicia. Jag stod med hennes kort här i hotellrummet. Hon har svarat nu. Har du bokat hotell? Du är galen. Hämnden är ljuv. Varför har hon handduk på huvudet? Rummet ser stort ut och dyrt. Punkt, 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 punkt. Och allt det här har fått mig att inse och tänka nu på att julen handlar inte om att spendera pengar. Förutom mig flickans. Jag är så trött. Julen för mig handlar om att finnas där för varandra och hjälpa varandra och de som behöver det. Jag har inte valt vilken organisation än, men jag tänkte donera lite pengar också. Med Felicias kort såklart. Hela den här videon har ju varit för underhållningssyfte. För någonting man ska komma ihåg så är att försöka göra det där lilla extra för de som behöver det. Hur mycket får Oskars kort? 1-10. Men hur kul den har varit idag så måste jag passa på att säga att det är ensamt på toppen. Och Felicias kort kanske kan fylla ett tomrum inom mig. Men det kommer aldrig fylla kärlekens funktion. Har du det skönt? Ja, det är asskönt. Tack Oskar! Man ser oss ingenting, men vi sitter i vassen i alla fall. Tack älskling. Det är... Va? Alltså... Jag trodde du menade mig. Pickles. Tack älskling, nu har vi det jävligt bra. Du älskar att ha ditt kort, jag vill inte lämna tillbaka det. Det borde ringa, du borde dela ett kort. Hoppas du är rädd om mitt kort bara. Ja, men jag bytte! Ja, han har mitt. Jag trodde bara du hade han. Men jag bytte så han är ute och spenderar mina pengar också. Så du vet inte vad han gör? Ingen aning. Vad? Hade du vågat gjort så? Nej. Nej, gör det. Jag har gjort så. Vi kanske kan köpa en påskars kort. Just det, Nathalie singel. Vem heter Instagram? Vad heter du på Instagram? Sådär, nu har vi sparat klart. Hej! För att det kul? Ja. Och jag kan passa på, jag brukar inte göra så här shoutouts och så, men är det någon som skulle vilja följa min snap så lägg till gordon.devon. Jag ska bli riktigt aktiv där nu också. Jag är taggad på det, jag är taggad att köra igång. Jag ska försöka ladda upp så mycket som möjligt där också. Så ja, det var bara det jag ville säga. Ni behöver inte, men det var bara en liten flagg sådär. Nu tar vi och laddar för morgondagen. Så gott. Nej. Jag har glömt släcka hallen. Jag undrar vad Felicia gör nu. Jag vet inte om jag vill veta det. Nu är klockan 22:29. Och vi är klara. Är det för träning? Nej, vart är vi? Nu har jag kommit hem och tagit en liten vilopaus. Jag är lite trött efter att spendera pengar så jag tog en paus och kommer bara tänka på att det är jobbigt nog som det är att behöva spendera någon annans pengar. Och jag tänker att julen handlar väl om kärlek och jag tänker att det bästa jag kan göra det är att lägga pengarna på något vettigt och inte bara på mig själv. Så jag har valt att donera en summa till Röda Korset. För jag tycker man ska göra det om man har möjlighet. God jul älskling! Det har tyvärr blivit dags att lämna tillbaka våra kreditkort till varandra. Och det säger jag med vemod och lite andra känslor. Och sen tänker jag också att jag ville ju gå plus minus noll i alla fall på den här videon. Jag har spenderat kan jag säga. Alltså har du inte spenderat mycket pengar nu, då kommer jag se, alltså då kommer det se jättedåligt ut. För jag har satt rätt på dina pengar. Jag gjorde mitt bästa då, men ja. Vadå, har du inte köpt? Hur mycket har du köpt då? Alltså inte överdrivet mycket. Va? Alltså... Men till den stora surprisen, det har blivit dags att visa dig min nya frisyr. Vad är det på scenen? Jag har under den här mössan en julmallet! Gillar du? She like it,
She like it, like it. Okej, men hur mycket har du spenderat för typ? 4280 kronor. Det är mycket pengar, men jag trodde du skulle sätta sprätt på mer om jag ska vara ärlig. Jag försöker. Det är så mycket jag handlade. Nej. Jag handlade för 7948 kronor. Åh nej, va? Jag har ju gått plus på videon i alla fall, men du har ju gått back så du bara sjunger om det. Skulle du kunna tänka dig ställa upp på någon mer sån här video efter det? Ja. Nej, men så här kan vi inte göra. Jag får ju typ swisha dig en någon liten summa eller något. Vill du ha tillbaka ditt kort? Mm. Ja, det var tufft. Jag känner mig sliten. Men saken är att jag har inte bara spenderat de här pengarna på mig själv, utan jag har ändå tänkt på dig lite. Blunda igen. And a Merry New Year! Även om det är jag som har betalat för det så är det alltid kul med julklapp. Här är också en grej som jag inte tänkte på mig själv. Så nice, det här var ju asnygg. Jag låter dina tvillingsyrror sätta sprätt på dina pengar. Moa och Maja alltså. Ja. När ska vi få ta deras kort? 40 000 likes så kommer vi använda Moa och Majas kort. Ska vi göra det? Men oavsett hur mycket vi har spenderat i den här videon, så kom ihåg att julen inte är till för att spendera. Julen är till för att spendera tid med nära och kära och bara finnas där för varandra och hjälpa dem som behöver hjälp och bara ha det mysigt. Det är julen för oss. Kom ihåg det, det här var bara en lite rolig video vi gjorde. Tycker ni att det var en rolig video så glöm inte att lämna en tumme upp och få den här videon 7600 likes så gör vi en del två. Glöm inte att prenumerera, stå på notisklockan så du inte missar nästa video. Följ min Snapchat, gordon.vo. Ja, faktiskt gör det. Det är lite kul. Jag snappar på, lägger upp en bild härifrån nu som ni kan gå in och kolla på. Så här är det man när ens pojken har spenderat 7600 kronor med ens kreditkort. Så får ni ha det riktigt bra och en riktigt god jul. Så ses vi i nästa video. Jag ska säga tjau. Det var kul att spendera den här tiden ihop med dig som ny flickvän. Jag hittar ut själv.